Hej ja, välkommen! Ska vi gå vidare? Olika typer av tal ingår i nästa då e, Kommer ni ihåg att äh, när ni var, ni var mindre kanske så e, läser ni bara äh, eller räknar ni bara från noll till tusen eller tiotusen, miljoner och sånt. Eh, när det handlar om bara just tal då kommer det heta aritmetik då. Och det handlar om läran om talen. kommer från, lite historiskt, kommer från grekiskans arithmos. Eh, det betyder tal. Eh, talmängd, vi har olika talmängd nu. Som som vi ska gå igenom. Eh, en talmängd är en avgränsad samling av tal därför vi kan inte blanda ihop annars blir det som en gryta. Då. Så, eh, matematikerna har bestämt att vi skulle dela upp dem i olika mängder. bero på hur stora de eller vad är de för uh, egenskaper. Det första som ni har kommit i kontakt med i... I talförståelse handlar om naturliga tal. Vad är det? Jo, när ni har börjat, eller era föräldrar har börjat lära er hur man räknar, då heter det naturliga tal. Alltså, det börjar från noll till evighet. då. Trean kanske ni har lärt er till 000 och sen det har ni gått vidare. Sen när ni har börjat högstadiet så har ni fått veta att ne, jo, det kan man låna så får man en eh, ja, kredit på något sätt eller någonting sånt eller låna från kompisen som man sen betalar tillbaka. Då kom det heter heter heltal då. Och det, jag skulle bara påpeka att naturliga tal har en, tal, en som är beteckning. Hela talen har zeta. Man kan dela upp till och med, det är många som delar upp den. delar på något sätt att det blir Z positiv där uppe och Z negativ där uppe. Det menar redan att det är eh, positiv och negativ heltal. Eh, det betyder att det är ingen bråktal här heller men då har vi negativa. Så när vi räknar om hur kallt är det är så har vi negativa tal. Vi använder det Eh, rationella tal Det kom kanske lite eh, oh, i högstadiet också. Det handlar om man kan omvandla ett tal, ett decimaltal till en bråktal. Då kan man kalla den rationella tal. Och det här är Q, heter den. Q eller A. Oh. Q på engelska i alla fall. Eh, det kommer inte fram. Eh, och då, till exempel 1,5 kan man skriva det till tre halvor. Då har man ja, ett bråktal där som säger det här. Då, då är det ett tal. Och 0,07 är 700 delar och mycket, mycket mer. Men det finns, inte, det finns saker och ting som ni kan inte göra. Till exempel, ni har lärt er att det finns uh, eh, pi, till exempel. Det finns pi. Jag kanske kan göra så här. Jag kan göra så här så att jag kan skriva lite. Det finns många saker som ni kan inte skriva i, i tal. Till exempel, är ser här ruten ur två och det blir jättemånga tal där, ja, ah, det är oändligt tal så kan man skriva det men då kanske ni kommer men det finns också oändliga till exempel 0,333 och sen kommer det så ah, Ja, inte riktigt därför jag kan skriva den här om det fortsätter så det kommer att vara en tredjedel det är samma sak med en sjättedel till exempel och det är samma sak där också 0,333. 666, 0,1666 och fortsätter den. Och det är samma sak som en sjätte del. två tredjedelar är exakt där också. Så länge ni kan hitta den, de där, då är det fortfarande rationella tal. Vad händer de som är, kan jag inte kan vad det än jag gör, till exempel P? Ni har lärt er att det finns P. Och det är 3,14 men det är inte det. Den som är mest nu kanske är det många miljoner tal efter 16. Det är ännu mer. Och då heter de inte nummer. De heter inte rationella talnummer. De heter irrationella tal. Då heter de irrationella tal då istället. Här. Där. Så heter de. Dessa heter rationella tal. Då, de är, de Om man tittar på det här talet nu då. Och den här är största. Alla dessa hör till vad vi kallar rejäla rejäl tal. Jag skulle presentera att irrationella tal är lika stora som rationella tal. Men de har presenterat där att det finns några där som ni kan inte. Och sen, det finns rejäla tal. Men det finns som heter tal. Den heter komplexa tal som ni kom, jag kommer att gå vidare och berätta. Jag ska kanske berätta lite komplexa tal. Om jag har här nu då. Eh, kan ta en penna där. Om jag, jag boxar in den och sen kommer jag här. Om jag kan göra en box på något sätt där. Och Det finns som heter komplexa tal. Komplexa tal, vi kallar den för C egentligen, komplek, tal på, på engelska. Så man kan. Man kan se, ah, det finns som heter komplexa tal. Därför att om det finns reella tal, det finns som heter imaginer, imaginary, imaginary på engelska. Det är lättare att säga, men imaginary, alltså det Ja, på något sätt är det som en låtsas. Eh, kommer ni ihåg när jag sa att det finns inga reella lösningar? Så har man komplexa tal som lösning egentligen. Men det är den som jag ska gå igenom till min nästa video.